Anton, så letar oss tankar och känslor efter derbysegern. Fan vad skönt alltså. De har sagt att de är bra. Jag såg någon, han anfallaren gick ut och sa att de var bättre än oss. Och la vad de nu snackade om och lite sådär. Men vi håller lugnet, vi håller tron på oss själva och så vinner vi matchen med 1-0. Jag vet inte om de har så många skott på mål eller något sånt där. Men vi har också några lägen i första där Tarik kan göra ett eller två mål. Så att vi vinner ganska rättvist. Hur var stämningen på bänken under den timmen då du satt där? Liksom, vad sades, vad känslan? Jag vet inte, det var skitvarmt på bänken. Jag låg mitt i zonen, jag vet inte hur de tänkt. Men nej, man fokuserar. Jag är inne i mitt. Liksom. Tänker inte på så mycket vad Rickard och de säger. Utan jag försöker förbereda mig så bra som möjligt för att göra ett bra inhopp. Och vad var instruktionerna när du kom in? Kör bara. I halvtid då 0-0, vad tänkte ni, vad hade ni för tankar där? Vi kom lite lågt, de pressade ner oss, vi kollade på lite klipp och så vad vi skulle göra för att komma upp lite bättre och sen visste vi att vi har tillräckligt mycket kvalitet för att skapa chanserna så vi skulle bara hålla lugnet och komma upp lite mer med laget så att visste vi att vi skulle få chansen. Hur upplevde du straffsituationen? Såklart, jag får bollen av Koffe så jag spelar in den mellan hans ben tror jag så att Sundgren får den och så hakar han i Sundgren och det är såklart straff. Sista 5-10 där med övertid, hur var du nervös på planen? Nej, på plan känns det ganska lugnt. Det är värre vid sidan av är man ju skitnervös, men på plan känns det så här, men det är lugnt. Man har en skön känsla. Ibland kan man känna så här, men vi kommer släppa in ett mål, men idag kände jag nej, det är rock solid.